Tjena ni, du är här och välkomna tillbaka till en ny Roblox-video här på kanalen. Idag står jag här i Murder Mystery 2. Dimman har lagt sig här över banan och Halloween har kommit till stan. Så låt oss hoppa in i några runder av MM2. Alltså kolla in det här, Halloween, det är typ karnevaltema här i lobbyn och det är otroligt fint. Jag har dock inte kollat in på exakt vad det är de har lagt till. Det verkar vara någon liten bergdalbana här, men jag gissar att den inte går att åka i, eller hur? Nej, det är bara visuellt sådär. Men jag har faktiskt inte koll på vad mer som har lagts till. Dock så ser jag att det är Halloween i affären, så jag förmodar att det är något vi borde kolla in på. Och den 30 oktober... så är det tydligen en portal här som öppnas. Okej, om 71 timmar. Wow. Ja, det är intressant. Och sen, ja, så är det ju såklart Halloween-tema här omkring. Jag vet inte om det finns någon Halloween-bana. Men vi får väl se i röstningen senare. Vilket verkar vara direkt här. Kolla! Där var rundan över. Tjena, vi har Tuva här. Tjena. Hemligheten är dock borta i den här lobbyn. Eller vänta. Jag kunde se igenom dörren. Men det var inget där. Men okej, då ska vi se här nu då. Här får vi rösta. Så vi har House 2, Bank 2 och Biolab. Alla de här är vanliga. Jag tänker att vi tar Biolab. Den är lite Halloween-aktig sådär. Men ingen Halloween-bana hittills. Men alltså, kolla in det här. Det är så mycket Halloween här i lobbyn. Det är så obehagligt. Det är så här ögon som lyser upp i mörkret och liknande. Ja, men det är underbart. Och så är det pumpor överallt. Det är superfint. Och vi är... innocent. Jag tror, alltså jag vet inte hur ofta jag blir mördad, men det är inte ofta nog, tyvärr. Jag önskar jag fick vara det lite oftare. Vi ska överleva, vi ska undvika mördaren. Och här är folk runt hörnet här. Okej, det är inte det som är mördaren, för jag hörde precis att någon blev tagen här borta. Och vänta, det är godis. Okej, det är årligt liksom godissamlande. Och nu kommer någon här borta. Vågar jag säga hej till dig? Tjena! Nej! Oh, spring! Där är mördaren! Såklart springer jag rakt fram till mördaren, okej. Nej! Jag har bara kastat kniven! Wosh! In i ryggen på mig, nej! Vänta, vi måste spektita här. Labor Girly, det var du som mördaren, eller hur? Och då säger iskniv. Ja, det är du som är skriffen. Kaktus, det är bäst för dig att du fångar mördaren. Jo, bakom dig! De blev tagna. Och kom igen. Skjuta. Jaha, okej. Är det så att de samarbetar? Och nu resetar de. Okej. Det är inte så mycket action där tyvärr, men okej. Här har vi Halloween. Main event. Det är som ett battle pass här, så man får olika tiers med saker. Och sista en mysterisk grej. Okej, och det är för godis. Okej. Och sen finns det också mysterielåda. Perfekt, så man kan köpa för godis. Man kan gå till leaderboard. Och så kan man kolla challenges och vampire pack. Wow, 1699 Robux. Jag spelar inte jätteofta det här, men varför inte? Jag tänker att vi gör det här för er skull så vi får se om det här är värt det. Förmodligen inte. Jag tycker att 1600 Robux är väldigt mycket för en knivet spel. Men varför inte? Nu har vi alltså Vampire's Edge och Vampire-effekten. Coolt. Okej, då är vi inne i runda två då och nu är vi här. Tjena. Vi är i någon sorts fabrik. Nej. Nej. Jag var precis bakom. Ta bort det. Jag är på stolen. Var är mördaren? Det kom därifrån. Okej, jag tror vi har det här, hörni. Nu har vi pistolen, så vi går bort hit igen. Jag tänker att vi ska försöka se ut som vi inte har pistolen så att mördaren tror att de kan ta mig. Men i själva verket så ska vi snabbt ta fram min pickadoll och vinna rundan. Och det där måste vara mördaren. Vänta, var det inte du som stod bredvid mig nyss? Det är så farligt, det är så här. Man ser folk och så tänker man så här. Ja, det där betyder det såhär. Man går förbi dem och sånt. Och sen märker man sig in att det var mördaren. Jag var liksom två block från mördaren liksom. Två steg. Det känns inte bra det där. Men har jag inga konkreta bevis förutom att det ligger kroppar överallt där han har gått? Jo, det där har jag konkret bevis. Då ska jag inte skjuta, men nu tycker jag att du skjuter. Ja! Victory! Ja, men schysst. Bra kämpat dock. Det fick jättemånga. Wow. Runda tre. Innocent igen. Som alltid. Men... som innocent kan man fokusera på att bli hjälten istället. Det är väl bra. Och jag glömde sätta på min kniv, men det ska jag göra såklart. Holiday. Jag fick panik bara, den är borta. Men nej, den var ju en egen grej. Och sådär. Enabled. Jaha,
Defekt, okej, okay, på. Så, okej, vi är på det. Ha! Det är en schysst kniv. Den sitter typ upp och ner, känns det som. Det känns som att liksom, bladet ska siktas neråt, men min sitter så. Det är inget, du har svärd för sig. Ja, men vänta, det går uppåt, okej. Okay. Intressant. Men vänta, jag hör folk fighta här borta. Hallå? Nej, det är inga här. Jag hade kunnat säga att det här är en kropp, men det där är en del av banan, vad jag vet. Och här är ventilationen och det. Jag funderar på ifall mördaren är där nere. Ska jag hoppa ner eller ska jag vänta där uppe? Vi kör risky, det är alltid det är lika spännande. Åh! Oh. Det här var skeriffen! Vad sjutton, då förlorade vi båda två, hörru! Nej! Så mördaren springer runt liksom med sin kniv och fick liksom två personer gratis där. Vi kan säga, vi passar på att köpa lite saker, för jag såg att man kunde köpa godis, så vi gör så här, vi köper 20 000 godis. Och istället för att köpa tears i den här grejen, för man kan ju köpa de här. Bara i tears kan man köpa 10 för typ 6 000. Vi slutar det för stunden. Jag vill kolla in på crateen. För det finns ju så här mystery box. Här, vi köper en sån här. Och då får vi... candy corn. Den landade bredvid en röd, men det blev tyvärr den där. Är candy corn den bästa? Eller rippy menar jag? Ja, det är det. Vi hade kunnat få den bästa där. Jag tror att det är till för att det ska se ut som att man nästan får den, så man blir så här, jag vill köpa en till. Ja, ni ser, det är exakt samma. Kom igen nu, ge mig Ripper Candle. Jag nöjer mig. Kom igen, ge mig en till. Eller det var Carb, okej, det var en annan. Sista försöket här, ge mig Ripper. Pumpkin, men det är bättre än inget, den är blå i alla fall. Det är schysst. Tack så mycket. Okej, men inga mer pengar på det här. No. Jag tänker att vi kollar in på main eventet också. Vi kan köpa 10 tiers. Boom. Så. Okej, och då får vi pumpkin. Vi får candy corn. Ja, man får samma som finns i den här. Man får också crates härifrån. Jag började dess liksom köpa en massa crates, men man får redan de här. Och så har nycklar och massa sånt. Så jag borde bara köpa tiers egentligen. Hur långt kan jag komma då? Kan jag fortsätta köpa fler? Vi köper 20. Kan vi göra det? 20 stycken. Nej, vi har bara råd med 19. Okej, vi köper 19. Nej, det hade jag inte råd med. Okej, så. Wow, okej, nu fick vi nästan i slutet. Alltså, nu blir jag nästan tvungen att köpa till slutet. Men okej, vi klimar allt det här. Så, tack. Ska ta emot alla de här. Skulle jag kalla det här för pay to win? Det känns ju fuskigt, det gör det. Men det är inte så att... Det är bara visuella saker egentligen. Det är inte så att jag blir bättre för att jag har de här sakerna. Men jag tycker definitivt att det här känns lite knas. Men då måste jag tjäna pengar på något sätt från spelet. Så jag gissar att det är därför. Så nu har vi allt, förutom det sista. Så jag får göra så här. Jag får köpa mer godis. Så att vi kör klart... Halloween-shop-saker liksom. Sådär, nu har jag spenderat massa pengar på det här. Jag hoppas att det var värt det. Personligen tycker jag inte det, för jag tycker inte att det här är riktigt värt så mycket pengar. Men, vad du sa, jag gör det för videons skull. Så får ni se liksom vad man får här. Man får en skiff, alltså en sån här lie för 80 000 godisar. What? Så det kostar mer för att få den sista saken? Du köpte den i onödan i så fall. Hur mycket skulle det kosta? Det kostar ungefär 5000 Robux. Herregud. Det är inte billigt. Wow. Jag tror inte att vi gör det i dagens video. Definitivt inte. Men man kan till och med köpa en superkniv för så mycket pengar. Eller om man sitter och samlar. Men det tar jättelång tid att samla 80 000 godisar. Wow. Ja, nej, det tror jag inte att vi gör. Men vi fick alla andra saker i alla fall. Jag menar, om vi går in i min inventory nu. Jag har massa holiday-saker nu. Schysst. Okej, men jag är innocent igen. Jag blir det varje runda tyvärr. Jag ska köra en till runda efter den här, tänker jag. Och sen, om jag inte blir då, tyvärr, så blev det inte alls idag. Men det är så det blir ibland liksom. Men nu ska vi se, okej, här kommer någon. Jag springer. Jag får inte lita på folk. Nej, jag skulle inte gjort det. Det var bra känsla där. Då var det dags. Avsluta rundan och vi är innocent. Ni hörde där, jag blev lite besviken. Hur som helst, det är okej. Vi kan fortfarande få tag på pistolen om sheriffen dör. Vilket såklart inte är en bra sak, men jag menar, någon måste plocka upp pistolen ifall det händer. Så jag tänker att vi står här på verandan och inväntar lite grann. Jag kan ju samla godis, men jag menar, jag kommer inte orka samla till 80 000 ändå. Och jag har inget mer att köpa förutom lådor, så det känns lite onödigt ändå.
Men det spelar ingen roll. Vi kan springa runt ändå och kolla in och... Oh, här ska vi inte vara. Här är för mycket folk och det är för trångt och allt sånt där. Victory! Ah, sheriffen räddade han! Vänta, vem var sheriffen? Det har svarat någon här borta, eller hur? Det är någon som lever i alla fall. Förhoppningsvis. Jo, de båda kan bli tagna samtidigt. Det var Soda of Orange! Grymt jobbat, hörni! Sådär, då har vi kört klart den rundan. Då så, hörni, då har jag kollat in här på Murder Mystery 2-uppdateringen. Jag hoppas att ni tittade om den här videon. Gjorde ni det, så ni jättegärna att hålla en like nedanför. Glöm också inte att prenumerera på talen och så på ringklockan om ni inte har gjort det. Så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå! Woo!